Hej och välkomna till ett panelsamtal som ska handla om sharenting. Jag som ska leda det här samtalet heter Maria Ripenberg och jag kommer från Statens medieråd som står bakom den här sändningen. Statens medieråd är en expertmyndighet under Kulturdepartementet som ska stärka barn och unga som medvetna medieanvändare och skydda från skadlig mediepåverkan. Det är också ett kunskapscentrum för de här frågorna. Och sharenting, sharenting är ju rubriken för det här samtalet. Kan det vara brottsligt att dela bilder på sitt barn? Det var en debatt som fördes för kanske 10-12 år sedan men som tystnade. Och så har inte pratat så mycket om sharenting fram till nu. Och ordet, det är en kombination av det engelska ordet sharing och parenting. Det betyder alltså när föräldrar eller andra vårdnadshavare publicerar och delar bilder och annan information på sina barn i sociala medier på internet. Och för det allra mesta är det här lagligt inom ramen för yttrandefrihetsgrundlagen. Men sharenting kan förstås vara olämpligt och det kan till och med i vissa fall vara olagligt och brottsligt. Och i det här samtalet ska vi utgå från en ny rapport som heter Juridiken bakom sharenting som har tagits fram av Statens medieråd tillsammans med Institutet för juridik och internet. Och den här rapporten vill lyfta en diskussion kring hur vi ska kunna hitta en balans mellan å ena sidan yttrandefriheten och å andra sidan den personliga integriteten och privatlivet. Och framförallt så handlar det alltså om att trygga barnen. Vi har 3 experter med oss i studion som jag vill presentera. Adina Schildt-Gillion som är jurist och som har författat den här rapporten som vi ska prata om idag. Juridiken bakom sharenting. Välkommen. Tack. Och Lena Lindgren-Sjölin. Du är generaldirektör vid Integritetsskyddsmyndigheten. Tack. Välkommen du också. Och Fredrik Odhammar som är psykolog och forskare, utredare vid Statens medieråd. Jag tänkte att vi skulle börja med att lyssna på dig Adina eftersom du nu har skrivit den här rapporten. Så att vi får lite mer kött på benen. Kan du berätta lite mer om det här och kanske också svara lite på frågan vad som har varit viktigast vad som har varit viktigast i det som har ringats in i rapporten. Det gör jag så gärna. Tack. Ja, men det är jättekul att vi diskuterar det här tycker jag. Jag har engagerat mig i de här frågorna länge nu. Och rapporten är skriven just för att hitta gränsfallet. Var går gränsen för yttrandefriheten? För i Sverige har vi som huvudregel yttrandefrihet. Vi får dela bilder, information och annat material om andra människor. Men det finns ju en gräns när lagstiftarna har sagt att nej, här måste vi värna rätten till privatliv, skydda den personliga integriteten. Så att rapporten är helt enkelt skriven för att rent juridiskt förmedla och berätta vart den här gränsen går. Och man kan säga att rapporten är uppdelad i 2 delar. En som berör alla som omfattas av det här sharenting-begreppet. Och det kan ju säga att det är ju inget tydligt klart definierat begrepp utan i den här rapporten har vi valt att definiera den precis som du inledde Maria med att förklara. Så att en del handlar om alla föräldrar, vårdnadshavare som delar bilder och annan information om sina barn på internet och att det finns viss straffrättslig lagstiftning att hålla koll på där. Sen så går vi vidare i rapporten och går in mer på det jag har valt att kalla kommersiell sharenting. När det finns ett visst kommersiellt intresse bakom publiceringen. För där har man lite ytterligare lagstiftning att beakta. Dels har vi arbetsrätten. Till exempel så har vi som huvudregel att barn under 13 år inte får utföra arbete. Men vi har inte riktigt prövat var gränsen går kring vilka barn som nu omfattas av sharenting. Omfattas också av arbetsrätten i Sverige. Och det här undantaget som finns för att till exempel bedriva kulturell verksamhet. Till exempel när barn utför olika reklamjobb. Sen har vi också GDPR, alltså dataskyddsförordningen, som man också behöver beakta när det kommer till den här lite mer kommersiella sharenting. Och det kommer Lena säkert gå lite mer in på att prata om. Så att den här rapporten kan man säga
dels syftar till att ge föräldrar, vårdnadshavare och andra som engagerar sig i frågan en grundläggande förståelse. Vill man gå djupare på ämnet så finns det massa mer och härligt material att ta tag i. Men det här ska vara något som alla ska kunna ta del av och alla ska kunna förstå. Sen är rapporten också en hint kan man säga till lagstiftaren om att det kanske finns vissa luckor i lagen. Eller gör det, behöver vi utreda de här frågorna. Och där har vi tillsammans med Statens medieråd plockat fram några frågor som vi tycker att lagstiftaren bör se över. Tack för mig. Tack Adina. Lena Lindgren Kjellin. Rapporten handlar ju väldigt mycket om skyddet av barns integritet. Vad är dina reflektioner när du har läst rapporten? Ja, men jag vill börja med att säga att vi på Integritetsskyddsmyndigheten IMY välkomnar den här rapporten som rör ett väldigt viktigt ämne. Och för oss är det ju viktigt att sätta saker i sin kontext, och i samband med att den digitala utvecklingen går så otroligt snabbt så möjliggör vi ju nya beteenden, nya sätt att dela våra privatliv och bilder och uppgifter om oss själva och våra barn. Och där blir det ju viktigt att vi när vi har vant oss för den här nya digitala världen börjar fundera på vad finns de här gränserna? Finns det några sådana? Och vad är då både möjligt och lagligt och sen lämpligt? Och vi brukar prata hos oss om att idag är det väldigt mycket som med den tekniska utvecklingen går. Då måste man börja fundera på om man får. Vad är lagligt och vad går de här gränserna? Och när det gäller just frågor som parenting så måste man kanske också ta det ett steg längre och fundera på vad bör vi göra? Vad är etiskt hållbart och försvarbart? Och här, vi på IME har en vision som handlar om att vi tillsammans värnar den personliga integriteten. Vi som tillsynsmyndighet kan inte upprätthålla ordningen i alla delar av vårt samhälle, utan vi måste hjälpas åt. Och här är ju föräldrarna en otroligt viktig aktör. Att föräldrarna är ju de som är möjliggörare för att värna sina barns personliga integritet. Och jag tror att det finns ett litet vakuum här där många som är föräldrar tänker att jag äger resursen mitt barn. Jag äger frågan vad som är lämpligt och inte. Och jag tror att det finns en oförståelse för att man faktiskt omfattas av ganska många regelverk. Och ett av dem handlar ju om dataskyddsförordningen. Och jag tycker att rapporten är förtjänstfull och har redogjort för många av våra regelverk. Och Adina var inne på att när det är kommersiella intressen så kanske GDPR slår till. Men för oss är det viktigt att veta att den gäller all personuppgiftsbehandling. Och den gäller även för privatpersoners behandling av personuppgifter. Vilket innebär att dataskyddsförordningen är ett regelverk som man i princip alltid måste beakta. Och det som är viktigt då är att lägga den här lilla kartbilden. När gäller dataskyddsförordningen och när gäller den inte? Och det finns en huvudregel som säger att den gäller alltid om det inte finns något undantag. Och de undantag som finns är om man har ett journalistiskt ändamål. Och det journalistiska ändamålet ska vara för att sprida information till allmänheten på något sätt och ha ett sådant syfte. Och ett journalistiskt ändamål, det har man sagt inom EU-domstolen att det ska tolkas brett. Men det omfattar inte rent privat publikation eller helt vardagliga uppgifter. Och då kommer man till nästa steg. Är det inte journalistiskt ändamål så kanske man omfattas av privatundantaget enligt dataskyddsförordningen. Och det är sånt som handlar om rent privat natur eller som rör det egna hushållet. Det är ett litet undantag som gör att man omfattas inte av dataskyddsförordningens bestämmelser. Och där finns det ju någon gräns. När är det inte längre privata uppgifter? När sprider man uppgifter till en för bred krets som gör att dataskyddsförordningens regelverk faktiskt slår till? Och när det här regelverket slår till, det är ju inte prövat än. Och det är ju en fråga som vi behöver få upp till diskussion och kanske också till prövning så småningom. För att börja bena ut vad går de här gränserna. Och allt handlar ju ytterst om att vi vill skydda och värna våra barns personliga integritet. Om det är så att dataskyddsförordningens regler gäller, är all behandling av personuppgifter då förbjuden? Nej, det är den inte. Men man har ett ganska omfattande regelpaket att förhålla sig till. Och det måste man
i så fall ta reda på vad är gränserna för det här. Vad har jag för skyldigheter som den som publicerar uppgifter och vad har mitt barn för rättigheter som är den som då blir registrerad. Och det där är en balansgång som man själv måste ta ansvar för som vårdnadshavare. Och får man publicera uppgifter så tänker jag ändå att man nog bör ta sin tankebana ytterligare ett varv och fundera på vad är rimligt och lämpligt. Och för oss så handlar det väldigt mycket om att man ska tänka efter före. Har man väl publicerat uppgifter på internet så är risken för att det sprids okontrollerat ofta ganska stor. Och har man tänkt att man ska sprida till en begränsad krets och den blir stor så kan man åstadkomma irreparabla skador för sitt barn. Och det tror jag att de flesta föräldrar kanske inte vill. Och man bör då fundera på för vems skull publicerar jag de här uppgifterna? Är det för barnets skull? Är det till gagn för mitt barn? Eller är det för min egen skull? Vad tycker barnet om den här publiceringen nu och i framtiden? Är det här någonting som faktiskt jag tror att mitt barn uppskattar både nu och sen? Man ska också ha med sig det här att internet glömmer sällan. Även om man har rätt att få sina uppgifter raderade så är det svårt att torka bort allt som finns där ute. Och man ska veta att det här kommer kanske ligga kvar för all evig framtid. Och man kanske också ska ställa sig frågan, om mina föräldrar hade publicerat den här typen av uppgifter om mig, hade jag tyckt att det var en bra publicering? Har man ställt sig de här frågorna och tänker att jag vill publicera de här uppgifterna, jag vill dela mitt liv och mitt barns liv på nätet, så behöver man komma tillbaka till det här. Men har jag då några åtaganden enligt dataskyddsförordningen så måste jag säkerställa att jag uppfyller mina skyldigheter som ansvarig för den här publiceringen och tillgodoser mitt barns rättigheter. Och jag tänker att det här blir en spännande diskussion och dialog som jag tror att vi ska föra idag, som handlar väldigt mycket om att balansera olika intressen mot varandra. Tack. Tack Lena. Bra utgångspunkter. Det finns ju som sagt många nivåer på den här frågan. Och en nivå som inte riktigt finns med i rapporten som jag tänkte att vi skulle ta med oss, det är ju barnpsykologin som gör att vi måste ta hänsyn till barns rättigheter, tänka på barns bästa, vad är barns bästa och så vidare. Så jag tänkte, Fredrik, du som är psykolog och som kanske har läst rapporten med en psykologs glasögon. Hur påverkas egentligen barn av sharing? Alltså det behöver ju inte vara olagligt, det kan vara lagligt. Jag tycker att det är jätteviktigt att den har skrivits och getts ut. Och det finns ju, man kan tänka sig 3 scenarier. Dels att det är olaglig delning av bilder på barn. Så, där den är olagligt, och där tänker jag att de juridiska här i panelen kan svara på det bättre. Och sen så finns det ju en laglig men olämplig delning av personer som har ekonomisk kommersiell vinning. Och sen så finns det laglig men olämplig delning av vårdnadshavare. Och det är den tredje delen som jag tänker jag skulle fokusera på. Och där så tror jag att det är väldigt viktigt att först tänka att barn, de behöver sina föräldrar för att knyta an och de måste knyta an. Och där så har vi sett att det är ett samspel mellan barn och föräldrar. Och barn är ju väldigt, väldigt lojala med sina föräldrar. Så när man frågar ett barn om man kan publicera en bild eller något sånt på sociala medier, så kan det vara så att barnet svarar ja därför att de vill vara lojala mot sina föräldrar. Så att det är väldigt viktigt att se att man som förälder måste anpassa sitt stöd för barnet. Vad man vill publicera och vad man inte ska publicera. Men samtidigt så är det också viktigt då att barnet har förtroende för sina vårdnadshavare. Och det där, att barnet litar på vårdnadshavare, det där är inte alltid så lätt. Därför att om man publicerar en bild så ligger den ju kvar. Och man kan se till exempel i flödet på sociala medier en bild som är publicerad kanske för 2011. Barnet var litet då, är tonåring nu. Och det som Lena beskrev, det här med att bilder finns kvar. Och det är faktiskt inte så att det kanske är okej nu att publicera en bild. Men det är inte okej för barnet som sen blir en tonåring att ha den här bilden publicerad. Så det är viktigt. Så det är viktigt att sätta sig in som förälder på hur upplever barnet publiceringen och hur upplever barnet publiceringen kanske vid senare år. Så att det man kan se, det är ju att de
integritetskränkande trauma som drabbar barn av föräldrar som också, eller vårdnadshavare, som ska skydda barnet, drabbar barnet mycket hårdare än andra traumatiska upplevelser. Så därför är det viktigt att som vårdnadshavare ta sitt ansvar och fundera över hur upplever barnet det här nu och hur upplever barnet det här om några år, och inte kanske ta barnets, ja det är väl okej, publicera den här bilden, att ta det ad notam, utan verkligen tänka efter. Varför publicera den här? Varför vill jag att den här bilden ska vara publicerad på sociala medier? Jag tänkte skjuta in en fråga där också innan du avslutar. Det här med ålder, det här att fråga barnet har ålder, hur är det en faktor i sammanhanget? Det är absolut en faktor, och då är det ju så att det lilla barnet kan ju inte säga någonting. Kanske om vi ser att det är en ettåring eller ett halvåring eller så. Men bilden ligger kvar. Så att man måste ju som vårdnadshavare anpassa sin tankegång och sitt prat med sitt barn ute efter ålder naturligtvis. Så det spelar absolut roll om det är en 17,5-åring eller om det är en 2-åring. Mm. Tack Fredrik. Det finns mycket att fördjupa sig i här, känner jag, så jag tänkte att vi skulle prata lite tillsammans om det här nu. Adina, jag kom på när du pratade, i rapporten så nämns ju en rad olika exempel. Det kanske vore liksom pedagogiskt att berätta om några av de här exemplen. Till exempel integritetskränkande, eller när det kan vara förtal till och med. Att berätta om sina barn i ett forum på Facebook eller så. Kan du ta några av de här exemplen kanske? Ja, men förklara det här med sjukhusbilder och sånt. Ja, exakt. Jag har försökt exemplifiera alla brott just för att man ska kunna applicera det här på sitt eget liv. Sen måste man ju alltid säga att det blir alltid en bedömning i det enskilda fallet. Så måste alltid en jurist säga annars. Men till exempel om förtal då, som du var inne på. Där tror jag nämner exemplet att det finns olika föräldragrupper på Facebook där man delar med sig om föräldralivet av olika slag. Och att det kanske är en mamma eller en pappa som har problem med ett tonårsbarn som just nu kanske begår vissa brott. Den kanske snattar eller klottrar på skolfasaden och så vidare. Och så är man vill veta vad man ska göra, man får tips och råd från andra föräldrar. Och så delar man med sig av det här. Och om det här barnet går att identifiera, om det är någon annan i den här gruppen som kanske vet vem jag är och vem mitt barn är. Då när jag berättar att mitt barn har begått brott, snattat, klottrat, då kan jag ha begått ett förtal. För förtal handlar inte bara om det ska vara liksom sant eller inte. Utan det är just om man berättar någonting och någon annan ser ner på mig lite. På grund av den informationen som nu finns om mig. Och det finns absolut en så kallad yttrandefrihetsventil. Men det är lite som jag tror Lena var inne på innan också, det här om det finns ett syfte för allmänheten att ta del av det här. Och när det kommer till barn så är det väldigt sällan det appliceras helt enkelt. Så det är ett exempel där det skulle kunna, helt enkelt, man har begått ett brott. Jag tycker själv att man ser ganska ofta i sitt flöde i sociala medier föräldrar som pratar just om ens barns sjukdomar, medicinering, frågar om tips och sådär. Hur ser medvetenheten ut bland vårdnadshavare om att sharing faktiskt kan strida mot barns rättigheter och mot lagen? Vad säger ni? Vad säger du, Lena? Ja, just när det gäller uppgift om hälsa så är ju det särskilt känsliga uppgifter som man anser är särskilt skyddsvärda. Och det gäller ju ännu mer naturligtvis när det är barn som det rör. Och jag tror, vi har inte gjort någon undersökning så att det får bli en spekulation, men jag tror att man skulle kunna säga att uppfattningen hos föräldrar och vuxna är nog ganska låg om att det finns gränser. Som vårdnadshavare är man ju van att ha liksom hela barnets rättigheter och man värnar det, och man är den som disponerar resursen. Och har kanske inte tänkt och reflekterat så mycket över att det man gör i god välvilja mot sitt barn faktiskt kan skada barnet. Så att därför så tror jag att just den här typen av diskussioner och dialoger blir så otroligt viktiga. Och jag tror för min egen del att när det kommer nya kanaler, nya medier, nya möjligheter, man kan dela, man kan sprida, man kan vara del av varandras liv, så man blir så otroligt fascinerad över det här och har kanske då ett ganska lågt riskmedvetande.
Och det kanske är så att vi är i en brytpunkt nu där vi måste börja fundera på vilka eventuella risker innebär det här. För den exponeringen vi har idag, det finns nog inte mycket som talar för att den kommer minska. Utan snarare att alternativen, floran av möjligheter kommer öka. Så att nu är liksom läget att börja diskutera kring de här frågorna, tror jag, och öka medvetenheten. Kanske en generationsfråga också. Att, jag menar, den generation som växer upp nu som får hela sin barndom exponerad i olika sociala medier kanske har en annan uppfattning om de här integritetsskyddsfrågorna. Fredrik, du ville säga någonting om det här. Alltså jag tror att föräldrar eller vårdnadshavare är för dåliga att prata med varandra. Och höra, vad har du för några erfarenheter, vad har ni för några erfarenheter? Det är någonting som jag ofta hör att nej, men jag har inte pratat med några andra föräldrar. Och därför är det så viktigt att föräldrar diskuterar den här frågan också. Och jag hoppas nu att det inte blir en fluga som andra mediaflugor, utan att vi verkligen tar det här på allvar och pratar om den här frågan. Men de flesta vill väl sina barns bästa. Men vad innebär det här att väga in barnets bästa? Alltså, ur en juridisk synvinkel, vad innebär det? Ja, där har vi ju barnkonventionen som nu är upphöjt till svensk lag. Men Sverige har tillämpat barnkonventionen i över 30 år. Vi ratificerade den. Så att den har egentligen haft en tyngd i Sverige under en lång tid. Och där finns en bestämmelse om barnets bästa. Och det handlar om att en förälder ska tillgodose barnets behov och intresse. Och behov, då ser man mer objektivt på vad har barn för behov. Och intresse, då kollar man lite mer subjektivt. Vilka behov finns hos det här barnet? Men det här, för en förälder så ska man nog mer tänka på barnets bästa som att det här ska bara genomsyra alla dina beslut. Du ska alltid tänka på, vad har mitt barn för behov och vad har mitt barn för intressen? Hur ser en psykolog på vad som är barnets bästa? Jag tycker när har en förälder vägt in det, så att säga? Alltså det som du säger är väldigt klokt. Sen så måste vi se att det är många faktorer som spelar in om man kan tillgodose barns bästa. Men det är väldigt viktigt att man funderar kring, att man tänker kring vad kan det här ha för effekter för barnet och i framtiden. Och det är just det där att det inte försvinner någonting och att det är så väldigt lätt, även om man delar på en väldigt sluten sajt så kan det delas på en helt öppen sajt. Och det som man tror når bara några stycken når flera hundratusentals personer. Lena, vill du säga någonting? Jag tänker för oss är ju, vårt mål är ju liksom den personliga integriteten. Och i den personliga integriteten ligger ju att du har en egen personlig sfär där du är fredad från omvärlden. Och där du också kan föra förtroliga samtal med andra. Och här disponerar ju föräldrarna det som är barnets personliga sfär. Och barnet har ingen möjlighet att freda sig eller behålla sin integritet inom den här personliga sfären. Och jag tror att det är en viktig fråga och att barnet är ett eget rättssubjekt även om det är jag som vårdnadshavare som disponerar det i takt med att barnet mognar. Och ju mindre det är, ju större befogenheter har jag som förälder. Och där får man ju också ett större ansvar att faktiskt redan nu då börja fundera på vad är faktiskt barnets bästa. Och jag har en liten hypotes om att många föräldrar kanske publicerar saker inte för barnets bästa utan kanske för sin egen skull i stor utsträckning. Och då har man kanske halkat lite snett. Jag tror att Dina ville kommentera. Ja, men just det där med den privata sfären är intressant. Därför att just 2018 så tillkom ju en ny lagstiftning i Sverige, liksom i straffrättslig lagstiftning. Olaga integritetsintrång. Och det var just för att man hade sett att nu finns det nya sätt att kommunicera på och vi har inte riktigt tagit höjd för den personliga integriteten. Den omfattar ju lite grövre kränkningar men absolut väldigt tillämplig när det kommer till just sharing. Och det kan till exempel också handla om, precis som i dataskyddsförordningen så är ett av den sfären man vill skydda handlar om hälsa. Man får inte sprida hälsouppgifter hur som helst. Eller uppgifter om sexualliv eller om man annars befinner sig i en mycket utsatt situation. Och där tror jag man som förälder ska fundera på den här privata sfären. Dels ur ett dataskyddsperspektiv men också straffrätten. Att fundera på helt enkelt, är det här någonting man vill dela med sig av? Tror jag att mitt barn verkligen vill dela med sig av det här? Jag kan återkomma till det där med privata sfären tycker jag. Fredrik? Jag tänker att ett problem är ju det att just när man delar som vårdnadshavare så är det när det är problem.
Och då kan det vara att jag har problem med mitt barn, jag vill mitt barns bästa och sen är det kanske en bild på barnet i en sjukhussäng och det är en hälsouppgift och det är inte bra att publicera. Men att där så blir det blir ett problem för föräldrar som vill sitt barns bästa och det enda sättet som de tänker det är att få stöd i de här grupperna. Men istället så gör de någonting annat som inte är så bra. Publicera uppgifter som inte ska publiceras. Och det är därför som jag tänker att det är så viktigt att föräldrar har kontakt med andra föräldrar i samma situation eller liknande situation och man kan diskutera och så, vilket är en bristvara nu i dagens samhälle. Man diskuterar på sociala medier kanske istället. Och så. Ja. Det här med privata sfären tänkte jag på barnkonventionen. När den så att säga blev lag. Liksom, hur tungt väger det juridiskt och vad innebär det här att barn har rätt till ett privatliv till exempel? Barnkonventionen ska ha fått genomslag i svensk rätt under en lång tid. Så att den blev svensk lag innebar inte att barn fick nya rättigheter. Men det är ju man ger en hint till det här ska tas på allvar. Det här ska genomsyra beslut från myndigheter till exempel och domstol då. Så att man kan säga att det var ett signalvärde som nog var väldigt viktigt och likt den här frågan kanske fick samtalet på tapeten. Men barn har likt alla människor en rätt till privatliv. Och det har man haft under en längre tid. Och det ska då genomsyra den svenska lagstiftningen. Där vi bland annat har dataskyddsförordningen, straffrätten. Och det är där man då tar höjd för det här och skyddar barnets personliga integritet. Och barn har ett särskilt skydd också i dataskyddsförordningen. Varför då? Och vet alla det? Så att säga. Vet föräldrarna det? Det finns ju uttryckt i dataskyddsförordningen att barn är särskilt skyddsvärda. Och det anser man ju dels för att man ingår i den här nya digitala världen och man förstår att barn kanske inte förstår risker i samma utsträckning som en vuxen person gör och därför inte kan värja sig eller freda sig riktigt. Och sen ska man ju veta att de här tjänsterna är ofta designade, de som riktar sig till barn, för att skapa behov och vilja ha mer och köpbeteenden eller man klickar och får bonusar och så vidare. Så att hela designen är ju lagd även för oss vuxna. För att vi ska liksom åka in i ett system och vilja ha mer av det. Och därför har man ju sagt att det är otroligt viktigt att barn får ett särskilt skydd. Och det finns också särskilda bestämmelser som talar om att vi har en särskild roll som tillsynsmyndighet att informera om risker och sårbarheter. Och vi ska ägna särskild uppmärksamhet åt frågor som berör barn. Så att där har man ju också försökt involvera då grunden för barnkonventionen och säkerställa att barnrättsperspektivet finns med även i den här lagstiftningen. I en debattartikel i Dagens Nyheter den 3 april som var undertecknad av representanter för Institutet för juridik och internet och Statens medieråd. Där så efterfrågas ju att regeringen skyndsamt ska utreda frågor kring sharenting så att barn får ett starkare juridiskt skydd. Vad är det man ska utreda? Men det är väl just att i takt med att medieklimatet ser annorlunda ut. Lagstiftningen ska ju funka som en långsamt malande produkt. Den ska inte behöva svänga efter alla flugor och trender i samhället. Men man måste ju hela tiden säkerställa att vi har det skydd som vi ska ha. Till exempel enligt barnkonventionen. Och det vi har sett är att i vissa sammanhang så när det kommer till sharenting så sitter föräldrar med 2 hattar. Dels så har jag ett kommersiellt intresse av att publicera information. Och dels så har jag en skyldighet enligt exempelvis föräldrabalken att skydda mitt barn från olika saker och ting. Och till exempel enligt dataskyddsförordningen så har föräldern ibland en rätt att kliva in och samtycka och godkänna en viss behandling å barnets vägnar. Och hur funkar det då när man ska samtycka eller godkänna åt sig själv, när man är motparten själv? Och även när det kommer till arbetsrätten, samma sak, vi har i Sverige en arbetsrätt som ska fungera oavsett arbetsformer. Men frågan är vilka av de här barnen omfattas av det här förbudet mot att barn under 13 år inte får arbeta. För utför de verkligen arbete enligt lagens mening? Och finns det någonting att se över där? Så det finns olika aspekter. Framför allt lite mynnar ut i att föräldern nu sitter på 2 stycken platser. Man både har ett intresse av att publicera informationen och man ska värna om barnets privatliv. Hur ser
praxisläget? Jag menar, det finns ju domar i Frankrike, i Norge, i USA som har att göra med illegal, alltså olaglig sharenting. Man har till och med dömts för barnmisshandel och sådär. Men hur ser det ut i Sverige? Finns det någon praxis överhuvudtaget? Nej, vilket också gör mig glad. För det sista man vill är ju att barn och föräldrar ska hamna i rätten. Och det är väl därför också vi vill att man utreder de här frågorna innan man börjar se en tendens till det här. Men i Norge så har vi till exempel ett fall i norska högsta domstolen där en mamma publicerade en bild på Facebook på sin dotter där man ansåg att den här dottern var i en väldigt utsatt situation. Och det kränkte hennes privatliv. Och i USA, där finns det värre, om man nu får uttrycka sig i så fall, där det mer handlar om att vissa kränkningar och påhopp på barn där man kanske har haft motivet att man ska skratta åt det här som publik. Det har till och med vittnats om barnmisshandel. Jag tror att det var Fredrik. Jag tänker att det är väldigt viktigt att tänka kring att, jag menar, enligt barnkonventionen så är barn mellan 0 och 18 år. Så vi pratar även om tonåringar. Och att planeringsförmågan är inte fullständig förrän långt senare. Och därför ska man tycka att en 17-åring kanske kan ta väldigt bra beslut. Men just det där att tänka att det här kommer finnas kvar långt senare. Eller det här är någonting som kan spridas eller något sånt. Det är väldigt viktigt då, som vårdnadshavare att tänka kring de sakerna. Även om ett barn som är lite äldre säger ja så kanske inte har den planeringsförmågan. Egentligen ska man väl tänka lite mer som en ansvarig utgivare brukar göra, åtminstone gjorde förr i tiden kanske. Lena, tycker du att lagstiftarna har tagit höjd för den här dubbla rollerna, de här 2 olika hattarna som föräldrarna? Jag tänker egentligen att det kanske inte riktigt har det. Och mitt perspektiv är ju dataskyddsfrågorna och den personliga integriteten ur det perspektivet. Och jag tänker att grundfundamentet bakom de regler som finns om skydd för barn i dataskyddsförordningen, det handlar ju om att skydda barnet mot försäljningstrick, sökmotorer som har särskilda funktioner och så vidare. Så att det är ju inte, och det skyddar ju barnet från sig själv så att säga, att man inte ska klicka i onödan och så. Och det blir på något sätt ett gemensamt ansvar där för att värna barnets integritet. Men GDPR är ju inte till för att skydda barnet mot sina föräldrar. Och i den mån man som förälder blir ansvarig för den publicering man gör, då klickar ett antal skyldigheter in. Du måste säkerställa att du har en grund för att behandla de här uppgifterna och du måste uppfylla massor med krav. Och barnet blir samtidigt den som är registrerad och som får massa rättigheter. Och hela dataskyddsförordningen handlar om att balansera de här skyldigheterna för den som är personuppgiftsansvarig och rättigheterna för den som är registrerad. Och det där blir ju en intressekonflikt eftersom då föräldern båda är personuppgiftsansvarig och får massa skyldigheter. Barnet är registrerad och får rättigheter och jag som förälder ska värna barnets rättigheter samtidigt som jag har de här skyldigheterna. Så att jag tror att lagstiftningen har inte riktigt täckt den situationen. Adina, vill du säga något om detta? Ja, men det handlar om samma sak och det är just det här med att föräldern också är den som kanske kan fånga upp att någonting felaktigt har skett ett barn. För jag menar, hur ska min 3-åring veta att en publicering kanske kommer missgynna den i livet eller skada den i livet? Och här har man inte heller riktigt tagit höjd för vem ska då ta sig an det här barnet och se till så att ens rättigheter upprätthålls. Vi har pratat en del om en utsatt situation. En mamma i Norge dömdes för dottern fotograferades i en utsatt situation. Vad kan det vara? Är det att barnet är naket eller gråter eller finns det för olika exempel? Ja, det finns lite exempel. Det finns ett fall som har gått upp, även om det är en ganska ny lagstiftning så har vi ett fall från högsta domstol om just den här mycket utsatt situation. Och det handlade om en kille i äldre tonår som var väldigt full, han hängde över en toalettstol, hade kräkt uppenbarligen och så publicerades det här på Instagram. Och där ansåg man att det här var en sån mycket utsatt situation. Det här ville man inte skulle spridas. Och vi har inte mycket mer att gå på där. Men jag brukar dra parallellerna kring när man publicerar bilder och filmer när barn har riktiga utbrott. Och jag bland annat som har 2 små barn är med om de här tantrum och man måste hantera barns starka, fantastiska känslor. Och då filmar ju vissa det här när barn skriker och ligger och bankar på golvet. Och kanske i så gott syfte. Man vill visa andra att jag går också igenom det här. Jag hanterar också de här typen av väldigt tuffa frågor.
Men då har man kanske glömt barnet i det här. Och det här skulle enligt mig kanske kunna vara en sån här mycket utsatt situation. Fredrik, hur tror du att ett barn reagerar på att bli utsatt för den typen av publicering? Alltså, det är inte rätt sätt att publicera en bild på en barns ilskeutbrott eller någonting sånt. Så att jag menar, en sån förälder man borde ju liksom gå nära barnet och ta upp barnet och trösta barnet eller säga att men du får vara arg men du får inte göra så här, du får inte slå sönder hela köket eller så. Så att, och då tänker jag att den förälder har inte reflekterat över vad innebär det om jag lägger ut det på nätet. Så. En kategori som du också ger exempel på, Adina, har vi inte pratat om, och det gäller ju influencers eller influerare. Och influerare som får barn har ju visat sig då när man har räknat följare att de får många fler följare och att det kan bli en ekonomisk fördel. Men också att barnen kanske får utföra vissa, alltså får vara fotomodell eller blöjmodell eller vad det nu är för någonting. Hur ska man se på det? Ja, men man ska väl just tänka på att man då inte bara är förälder utan man också kanske till och med är liksom arbetsgivare om man pratar juridik. Gränsen är ju inte helt solklar. Vem är arbetstagare? Och jag menar, barn har ju utfört olika typer av reklamer och jag menar, de tävlar i sporter och så vidare länge. Men vi har ju då en myndighet, Arbetsmiljöverket, där man måste ansöka om ett barn är under 13 år och vill vara med i en reklam. Då måste föräldern ansöka och få tillstånd för varje enskild händelse. Och där är väl min fråga och mitt syfte med det här att lyfta att det här gäller även vissa influencers som använder sina barn i reklamsammanhang. Om de här barnen då anses ut för arbete. Så att man bara har en liten check på den. Har jag kollat med Arbetsmiljöverket? Behöver jag göra det? Och där finns det hårda regler i Frankrike. Det finns till och med en dom. Ja, eller i Frankrike så gick man längre. I Frankrike så kom ju en ny lagstiftning och den talades om i media för några år sedan. Lite missvisande kanske, för det var just en arbetsrättslagstiftning och handlade inte om att skydda barnens personliga integritet. Men i Frankrike hade man mer en lag innan som sa att liksom modeller har det här rättigheterna och så vidare. Och där de här barninfluencers hade inte samma rättigheter. Men då pratar vi barn som själva är influencers. Sen gick man lite längre i Frankrike och stiftade även nya regler kring den här gråzonen som de kallar det. Vilket är barn som kanske inte utför arbete men ändå exponeras väldigt mycket på sociala medier, på internet och genererar jättemycket pengar. Och då finns det vissa regler nu i Frankrike kring hur man ska förhålla sig som förälder. Hur ska man se på den här mängdexponeringen? Till exempel, säg att en förälder som har jättesöta barn publicerar en bild om dagen, 365 dagar om året i ett socialt medium. Och det kanske inte är några förgripliga bilder direkt utan det kanske är bara ett glada söta barn. Men finns det ska man tänka på någonting där, Lena? Jag tänker ur vårt perspektiv så handlar ju hela tiden gränsdragning om man är inom det här privatundantaget. Och där kommer det alltid vara en sammanvägd bedömning som kommer behöva göras. Hur omfattande är spridningen i mängd? Man kan ju begränsa det till väldigt slutna grupper, man kan ha lite större grupper, man kan ha helt fri exponering. Men jag tänker också att en daglig exponering av ett barns liv också skulle räknas in som en omfattande exponering. Och då skulle man ju sannolikt inte kunna hålla sig inom ramen för det som kallas för privatundantag. Utan då gäller ju dataskyddsförordningen. Och då behöver man uppfylla de reglerna. Och potentiellt sett så är det är ju lite som vi säger, barn är ju skyddslösa i det här sammanhanget. För det är föräldrarna som ska värna barnet. Och vår förmåga att fånga upp ett missförhållande, det är ju att man får in ett klagomål eller att någon lämnar in ett tips till oss. Så att barnet har ju väldigt svårt att ta tillvara sina rättigheter. Men på sikt kan man ju tänka sig att det kommer komma fler klagomål till oss som gör att vi kan tillsyna. Och gäller dataskyddsförordningen så är ju även en förälder en personuppgiftsansvarig. Och vårt instrument är ju tillsynsverktygslådan där sanktionsavgifter ingår. Så att man riskerar ju potentiellt sett att faktiskt få en ganska kraftig sanktionsavgift så småningom om man har överträtt dataskyddsförordningen löpande. Fredrik, det här med de här dubbla rollerna, dels kan man ju tjäna pengar på sina barn men man kan också tjäna likes. Att man liksom blir tillfredsställd själv av att alla tycker att ens barn är väldigt gullig. Och
alltså vad gör det med den här sköra föräldrar-barn-relationen? För det finns ju också här övervakningsappar. Man kan kontrollera vad ens barn gör hela tiden och då talar man ju om att det kan liksom störa. Alltså jag tänker så att övervaka sitt barn hela tiden, det är som att läsa sitt barns dagbok. Det ska man inte göra. Det rekommenderas inte. Och sen så kan man ju undra också vad det gör med barns utveckling om man exponeras varje dag eller ofta på nätet. Jag menar, det är inte det vanliga att ett barn exponeras varje dag. Att nu gör den det, nu äter den middag, nu spelar den fotboll, nu gör hon det eller så. Utan det är någonting som är en ovanlig situation. Och jag tror nog att barn i sin utveckling behöver vara nära sina vårdnadshavare men inte exponeras varje dag eller väldigt ofta. För att föräldern ska få likes eller ekonomisk fördel. Och då har man ju som influencer inte tagit hänsyn till sitt barns utveckling utan tittat mera på sig själv än barnets utveckling. Adina, vad säger du om hur lagen ser på den här mängden? Det fanns ju ett fall i Österrike till exempel för några år sedan. En ung kvinna som stämde sina föräldrar för att de hade lagt ut så mycket bilder på henne under många år. Alltså jag tror inte man får glömma bort att vi har en yttrandefrihet, att föräldrar har en bestämmande rätt. Det är inget nytt att föräldrar tar lite knepiga, kanske dumma beslut. Man kan inte lagstifta bort dumhet bara. Och jag tror också att man måste alltid komma ihåg att de flesta föräldrar vill absolut inte sina barn något illa. Alltså att man helt enkelt inte riktar för mycket liksom hård kritik mot. Jag tror det kan tas emot fel. Så att man försöker lyfta den här debatten för att just bara informera om att de här reglerna finns. Men ja, om man skulle på något sätt publicera väldigt mycket och barnet säger nej, jag känner mig stött av det här. Ja, då kan vi börja prata ofredande kanske. Det är en väldigt ovanlig situation för ofredande. Men det är lite det här mängden som känns jättejobbig. Jag säger nej, jag vill inte det här. Men det här tycker jag mer handlar om liksom det du är inne på. Och hur barnets mående på ett sätt som jag inte kan uttala mig på samma sätt. Men jag tror att det är viktigt att tänka på att föräldrar, när de gör det här, på ett sätt så är det ju inte vanligt, men det är också jättevanligt. Jag tror att det här blir mer och mer vanligt att man publicerar bilder varje dag och tänker inte mycket mer på det. Så mitt fokus har ju mer varit på de här ytterkanterna. När kan det bli olagligt? Men en annan sak kanske handlar om det här beteendet som du är inne på. Är det här, vill vi hitåt? Vill vi fortsätta den här vägen? Det kanske normaliseras också. Det finns ju tv-shower där familjer lever inför kameran och så vidare. Kända familjer. Fredrik? Jag tänker att det är viktigt att vi tar upp den här frågan om sharing. Att det är det som är det viktigaste. Att föräldern funderar över varför lägga ut det här. Tidigare så kanske alla de där bilderna hamnar i ett fotoalbum och det var bara familjen som såg det. Nu hamnar det på nätet istället. Och att vi bara har jag tror också det som Adina säger att föräldrar vill till allra största del sina barn väl. Men man måste hjälpa till med den här reflektionen. Och därför är den här frågan så bra att den kommer upp, sharing-frågan. Jag kan väl bara få hålla med. Och jag tror, som vi inledde med lite grann, att vi ska värna den personliga integriteten. Alla vårs personliga integritet, det måste ju vara ett gemensamt ansvar. Och det är ju lite grann att vi lever i en ny tidsålder på något sätt som gör att vi har inte riktigt hittat ramarna för vad som är lämpligt och bra. Och då behöver just den här diskussionen bidra till att man som förälder, när man faktiskt vill sitt barns bästa, funderar en gång till innan man exponerar barnet på det sätt som idag kanske bara går av slentrian. Normaliseringsprocess tror jag är ett bra begrepp. Alltså, vi blir ju vana vid saker och tänker att då är det ju okej. Men om nu ett barn skulle vilja agera mot en integritetskränkande publicering, ingen vet kanske om den är laglig eller olaglig, men och den person som har gjort den här delningen är då vårdnadshavare som barnet står i beroendeställning till och så vidare. Vad ska det här barnet göra? Och kanske också någon i barnets omgivning som reagerar. Vad gör man? Jag tänker, i den bästa världen ska ju barnet prata med sin förälder eller sina föräldrar. Men sen finns det ju naturligtvis grader i det här. Och hos oss så har ju alla en möjlighet att lämna in klagomål. Som gör att vi måste titta på klagomålet och utreda det. Och vårt instrument är ju vanligen med tillsyn. Problemet här är ju att barnet har ju väldigt sällan
liksom den rättskapaciteten eller förstår inte, vet inte. Jag tror att vare sig barn eller föräldrar har särskilt bra uppfattning om att dataskyddsförordningen kan gälla den här privata sfären. Så att för oss är det ju mer den som vill värna ett annat barns bästa kan ju lämna tips till oss om man ser att det är något barn som blir kränkt på något sätt. Och då kan vi agera på det. Men i övrigt så är det är svårt för oss att fånga upp det här. Och jag tänker också att vi är en myndighet och det här är ju säkert ett antal miljoner föräldrar som i olika grader publicerar bilder på sina barn. Och det går liksom inte riktigt för oss att vara ute och hitta i den massan, utan vill vi få de här sakerna prövade så behöver vi få incitament någonstans ifrån. Och då är det antingen att barnet själv är stort nog för att kunna klaga eller att vi får tips från annat håll. Men vad behövs då för att, nu pratar vi om att det är bra att vi står här och pratar och vi hoppas att det är många som tittar på det här också. Men vad behövs egentligen för att sprida de här kunskaperna, stärka kunskaperna om baksidan med sharenting? Även kanske laglig sharenting hos föräldrar och även hos barn och andra målgrupper. Vad ska till, tror ni? Vad kan en myndighet göra som IMY till exempel? Vi har ju ett uppdrag att informera om dataskyddsfrågor och det handlar ju om integritetsfrågor. Så att för oss så är det ju en viktig fråga att informera på olika sätt. Och jag tror att den här typen av samarbeten, att bidra och delta i olika forum. Och jag tror också att vi behöver koppla ihop oss med olika både andra myndigheter och ideella organisationer för att få spridning. För de som följer våra frågor är ofta de som redan kan frågorna och vi har lite svårt att hitta ut till allmänheten. Och det här är så breda perspektiv så att jag tror att vi behöver kroka arm. Samarbeta och hitta former och forum. Vi har ju tillsammans med Statens medieråd och Barnombudsmannen tagit fram en vägledning tidigare som översattes till engelska. Och den har vi fått återkoppling på något. Den har spritts internationellt för man tycker att det var ett sånt bra initiativ. Så liksom ganska små initiativ kan få väldigt god spridning. Så jag tror att använda kanaler som finns och varandra så kommer vi komma väldigt långt. Fredrik, vad säger du? Jag tänker väldigt klokt det du säger. Och sen tänker jag det som jag sa förut, att föräldrar, att man pratar med varandra, att barn pratar med varandra, att ett barn pratar med en vuxen som de litar på om de inte är så. Om de är så stora och de tycker att det här är någonting som är fel. Att barnet tar kontakt med BRIS, hjälptelefonen. Att samtalet förs kring vad skapar en sån här publicering. Adina? Nej, men jag tycker det var jätteklokt och jag menar, pratar man rent juridiskt och rättskapacitet och så, som vi var inne på innan, det kan ju vara problematiskt eftersom det ofta är vårdnadshavaren som för det mindre barnets talan. Men givetvis kan man ju alltid vända sig till olika typer av myndigheter, BRIS, SOS, till polisen om man så vill. Men jag vill också alltid backa till att går det att prata med föräldrarna eller någon annan i sin omgivning? Går det att få hjälp där? För det finns ju annars en effekt om att går det här till domstol, man river upp det här. Det är kanske inte riktigt det barnet var ute efter. Att liksom, den typen av exponering. Så att om det går, försök vända det till föräldrarna. Jag tänkte vi skulle se om det har kommit lite tittarfrågor i chatten. Jag har några frågor här. Samtycke har vi inte pratat så mycket om. Är det någonting man kan stödja sig på som rättslig grund när det handlar om sharenting? Vad säger Adina? Det känns som en fantastisk fråga till Lena. Men jag kan börja så kan du ta vid kanske. Pratar man dataskydd så är ju det en av de rättsliga grunderna. Och där har ju den som har föräldraansvar en rätt att ibland samtycka då barnets vägnar. Eller godkänna viss typ av behandling. Men samtycke, om jag tar klivet utanför dataskyddsförordningen så får du ta dataskyddsförordningen. För att många föräldrar säger just det att jag frågar min 5-åring och han tycker det här är superkul och han säger ja, publicera eller han ber mig publicera. Och det förstår jag. Men det typen av samtycke kan man inte rent juridiskt luta sig mot. Nej, men enligt dataskyddsförordningen så är det en av de här rättsliga grunderna som man ofta får använda för man kanske inte har så mycket annat stöd för sin behandling. Men det brukar vi säga det är en ganska svår rättslig grund. Dels så måste det vara ett frivilligt avgivet samtycke och det ska vara liksom oavhängigt påverkan eller påtryckningar från någon. Och där kan man ju säga att barn kanske de är i en sån beroendeställning till sina föräldrar så barn har inte liksom rättsförmåga att samtycka.
Och sannolikt skulle man ju vid en bedömning tycka att föräldrar som samtycker å sina barns vägnar, det kan inte vara ett giltigt samtycke i den mening som dataskyddsförordningen föreskriver. Och även om man skulle använda samtycke som grund och säga att det är okej, så bygger det på att det alltid ska kunna återkallas när som helst. Och då ska de uppgifter som är publicerade kunna ta tillbaka. Okay. Och det förutsätter att man har kontroll över hur stor spridning uppgifterna har fått, så att man kan ta tillbaka dem eller ta bort dem från nätet. Och det har man väldigt sällan. Så att jag tror att samtycke är nog svårt som enda rättslig grund. Fredrik, vill du kommentera? Sen är det viktigt att som förälder reflektera över, som du sa, en 5-åring. Vad förstår den här 5-åringen? Vad kan den så? Och då, det är ju inte barnets uppgift, utan det är ju den vuxnes uppgift att tänka, det här är en så pass ung person så den kan inte tycka att vad roligt att vi publicerar varje dag, utan det här är en 5-åring och han eller hon tänker på det här sättet. I vilken ålder kan man börja ha lite rätt att tycka till lite mer juridiskt så? Jag menar, tänker jag inte på 18 utan kanske tidigare. Jo, men ibland finns ju vissa exakta ålder. Man har sagt i lagstiftningen att vid den här åldern då får barnet kliva in och bestämma i vissa sammanhang. Men det här är inte reglerat på det sättet, kan man säga, generellt om man pratar om publiceringar på internet. Och då brukar man prata om i takt med barnets stigande ålder och mognad. Så då får man helt enkelt se på situationen man har framför sig. Och hur gammalt är barnet, och kommer den här kunna förstå konsekvenserna av det här beslutet? För det är lite det man helt enkelt alltid måste luta sig på. Är barnet tillräckligt stort för att förstå konsekvenserna av sitt beslut? Så där får man göra det blir också så här juristsvar, man får göra en avvägning i varje enskilt fall. Ja, barn har ju olika mognad också. Med dataskyddsförordningen finns det ju lite mer regler kring kanske att förhålla sig till. Jag tänker som ni tar upp i den här som du var inne på, som ni har tagit fram med Statens medieråd, att ni går in på 16 kanske. Där finns det vissa gränser. Ja, man har ju sagt att vid 16 år så kan man samtycka till att använda det digitala samhällets tjänster. Och då får man nationellt föreskriva om andra bestämmelser. Och i Sverige har vi sagt att 13 år är den gränsen. Men det handlar ju inte om samtycke till att bli exponerad på nätet. Så att jag tror att den här i takt med barnets ålder och mognad kommer vara det rastet man behöver filtrera bedömningen utifrån. Och när det gäller att arbeta för till exempel sin förälder som är influerare så finns det också en åldersgräns. Ja, det gör det absolut. Alltså man kan säga att 13 är huvudregeln. Man får inte arbeta under 13. Det finns vissa undantag för vissa typer av företag som är så små. Man har innan i lagstiftningsmässigt så är det så här bärplockare. Man hjälper sina föräldrar kratta löv, den typen av verksamhet. Men annars så finns det som huvudregel 13. Och även arbetsrättsligt sen är det också en stigande skala. Du får utföra mer och mer tungt arbete ju äldre du blir, tills 18. Och då får du utföra arbete. Så där finns det också vissa regler. Och även om jag tänker på den här 13-årsgränsen som Sverige bestämt, så i den här rapporten så tycker jag det är bra, för där går ni också in på att vid 16 så får man ta vissa andra typer av beslut i svensk lagstiftning. Så samtycke med annat än informationssamhällets tjänster. Men inte under 16 kanske, eller 16. Så att det är ganska gamla barn, eller man ska säga. Alltså det är unga barn, men många barn som exponeras för sharing är ju betydligt mycket yngre än så här. Jag har en kommentar här som har kommit. Det känns som att ni lägger mycket ansvar på barnet att säga till. Hallå, barn har inte vuxenperspektiv såklart. Prata om föräldrars ansvar. Där behöver vi börja. Ja. Håller ni med om det? Det var väl en bra kommentar. Ja. Att vuxna måste, alltså det är ju de som är vårdnadshavare och de behöver ta sitt ansvar. Sen så vet vi att vissa vårdnadshavare kan inte göra det av olika anledningar. Men de allra flesta vuxna vill sitt barn väl, och därför är det så viktigt att vi diskuterar de här frågorna. Och barn har ju föräldrar har en bestämmanderätt över barn för att kunna skydda barnen. Man måste skydda barnen på olika sätt, också lagstiftningsmässigt, och därför behöver vi en bestämmanderätt. Jag brukar också ta exemplet att frågar man samma 5-åring om den vill äta glass till middag varje dag, så tror jag också att den kommer vara ganska gärna till det. Jag samtycker absolut till den middagsplanen. Ja. Så jag tror man får verkligen, som den här är inne på, lägga det på föräldrarna. Sen har jag en fråga som är så här. Är det publiceringen eller spridningen och delningen av innehållet som kan vara olagligt? Bra fråga.
Utifrån ett dataskyddsperspektiv så är ju allt du gör med personuppgifter behandling av personuppgifter. Så alla led i en behandling omfattas ju av dataskyddsförordningen. Så att det finns ingen gräns där man innan jag har gjort någon viss publicering så omfattas det inte. Utan all behandling av personuppgifter omfattas. Sen kan ju konsekvenserna bli större om man också sprider i breda lager. Rent straffrättsligt finns det sådana avvägningar där det just är publiceringen eller spridningen som har viss effekt. Ser man till det här olaga integritetsintrång så tar det syfte till en lite större spridning. Vi pratar inte jättemånga, men kanske inte en person utan lite flera. Och det är just spridningen av informationen som man tar fäste vid där. Förtal, det handlar om att någon annan än den utpekade, det kan vara en person, får reda på de här uppgifterna. Förolämpning, då ska det vara direkt till dig, direkt till barnet som förolämpningen sker. Så att det är lite olika helt enkelt. Och det är genom att man kanske taggar sitt barn då eller? Ja men precis, förolämpning är ju lite, där är väl den lagstiftningen som mer tar fäste på när föräldern faktiskt kanske vill vara elak. För det handlar om att man säger någonting taskigt mot en annan person. Man är arg på sitt barn och så lägger man ut det på nätet eller? Ja men kanske så. Ja. Och då är frågan om liksom, då ska det här vara riktat till barnet. Och det blir ju en fråga då. Hur riktar man på internet? Och kanske tagga, kanske så. Ja. Har du något att tillägga Fredrik eller nej? Okej, men då har jag en fråga från en 14-åring faktiskt. Ruben. Han undrar, vad gör jag om mina föräldrar inte lyssnar på mig när jag säger ifrån? Det är en väldigt bra fråga till dig. En bra fråga, ja. Ja, det är ju ett problem. Gäller det, frågan är om det gäller bara när det gäller publicering på nätet eller om det gäller andra frågor också. Ja, jag tror att han menar publicering på nätet, pinsamma bilder eller något sånt. Det är en väldigt synd att inte, då tycker jag att vårdnadshavaren inte tar sitt ansvar om den inte lyssnar på sitt 14-åriga barn. Att jag vill inte. Och tänker mera på sig själv. Att vad trevligt att publicera den här bilden eller publicera den här bilden för att visa hur svårt jag har det. Så därför tycker jag att föräldrar ska lyssna. På barnet. Man kanske kan vända sig till någon annan man har förtroende för. Föräldrar kanske kan lyssna på någon annan. Att man tyvärr då inte tog sitt barn på tillräckligt stort allvar. Prata med en lärare. Eller en annan vuxen man har i sin omgivning. Är väl mitt spontana tips. Ja, jag tänker också, vi har ju en upplysningstjänst hos oss. Man kan ringa och få råd och stöd. Vad är det som gäller och kan jag få någon hjälp här? Och annars så är det ju andra kanaler där man som ungdom kan ringa och få stöd och hjälp. Tänker jag som är viktig. Ja, men då tror jag vi ska ta och börja avrunda det här. Det här blev ju en oerhört intressant diskussion som jag hoppas har satt fart på den här debatten om sharing som kom av sig för över 10 år sedan. Tiden verkar vara mogen för det här. Exempelvis så finns det ju statistik som Statens medieråd har tagit fram som visar att barn mellan 9 och 11 idag är väldigt medvetna när de är ute på sociala medier. En stor majoritet berättar inte vilken skola de går i och en lika stor majoritet berättar inte vilka deras kompisar är och så vidare. Så att det verkar finnas en medvetenhet hos den yngre generationen som är lite hoppfull. För att vi pratar mycket om nya medier men det är inte så nytt längre. Så stort tack säger jag till er för er medverkan idag. Och tack säger jag också till alla tittare som har varit med oss här idag. Tack ska ni ha.